Du är välkommen att lyssna till ett program från Radio Adventkyrkan. Vi sänder som vanligt på 88 MHz här från Studio 4 på Olof Palmes gata 25. Idag fortsätter vår sommarföljetong Min väg tillbaka av Heinz Schüppel. Walter Boberg läser ur boken som sänds varje onsdag 8.30 på morgon och repris på kvällen 21.30. Här följer nu del 5. Vändpunkten. Innan jag lämnade Bevelå fick jag så höra nyheten att Stalingrad hade gått förlorat för oss tyskar. För många kom det inte detta oväntat, men för mig som inte hade haft möjlighet att följa händelseförloppet vid östfronten kom det som en chock. Det sista meddelandet från den fronten som jag kunde komma ihåg var att Stalingrad till 2/3 var i våra händer. Men jag lugnade snart ner mig. Jag tyckte att vi dittills var ganska bortskämda med segrar och ett förlorat slag inte är ett förlorat krig, intalade jag mig själv. Jag kom dessutom att tänka på något liknande hade hänt ett år tidigare. Då hade våra trupper försökt att med en jätteoffensiv inta Moskva, men även det misslyckades. Men trots att ryssarna vann slaget om Moskva så fortsatte de tyska truppernas segertåg och de ryska stridskrafterna led nederlag efter nederlag. Och jag tänkte att det kommer väl att gå med Stalingrad som det gick med Moskva. Men så blev det inte. För Tyskland hade inte bara förlorat Stalingrad, utan med Stalingrad hade hela den sjätte armén, denna elitarmé på 300 000 man, gått under. Stalingrad var det ohyggligaste blodbadet under andra världskriget och det blev en national katastrof. Och vad man då inte visste var att armén hade kunnat räddas. Men Hitler vägrade att godkänna utbrytningsförsök eller kapitulation. Hans uttryckliga order var: armén håller sin position till sista soldat och sista skott. På det sättet lämnar den genom sitt hjältemod ett oförglömligt bidrag till Europas räddning. Och så offrades en hel armé. I början kunde man flyga in förnödenheter, proviant och ammunition så länge flygplatsen Kumrak befann sig i tyska händer. Man kunde också flyga ut det svårast sårade. Men ringen om Stalingrad blev allt snävare och när Kumrak föll kunde inget plan komma in eller ut. Armén var fullständigt isolerad. Då kom det näst sista meddelandet ur Stalingrads häxkittel: vi vädjar om biblar. Först tog man i den tyska staben med förvåning och irritation emot detta meddelande. Sedan gav man efter för denna önskan. För ändamålet ställde man ett flygplan till förfogande och dessutom en fältpräst som anmälde sig frivilligt för detta uppdrag. Han skulle med fallskärm hoppa ned bland Stalingrads ruiner. När så planet var på väg och närmade sig Stalingrad trädde de ryska luftvärnsbatterierna i aktion och gjorde det svårt för planet att komma igenom. Vi kommer inte igenom luftvärnets eldridå, skrek piloten till fältprästen. Kör på bara, vi kommer visst igenom, var prästens svar, medan han fortsatte sin inliga bön till Gud om hjälp. Planet kom igenom och biblarna nådde Stalingrad. Det var dock alldeles för få biblar för alla dessa tiotusentals döende soldater. Men döende behöver heller inte en hel bibel, och fältprästen rev ut bibelbladen ur pärmarna och delade ut dem. Han sprang från soldat till soldat under det att striden ännu rasade med all brutalitet. Och snart kom det sista meddelandet från radiotelegrafisten i Stalingrad. Ryssarna befinner sig framför bunkern. Vi spränger. CL, alltså CL är den internationella beteckningen och betyder: denna station kommer aldrig mer att sända. Det andra världskriget hade med Stalingrad nått sin vändpunkt. För Tyskland gick det efter detta slag nedåt. Långsamt i början, men riktningen var tydlig.
Efter Stalingrads fall kom vändpunkten vid de andra krigsskådeplatserna. Snart var det tyska flyget inte längre i överläge utan befann sig endast i försvarsställning. Bombningarna av tyska städer och industrianläggningarna började först nu på allvar. Nu när också Kanada, USA, Australien och Nya Zeeland officiellt inträdde i krigen mot Tyskland. Också i Afrika befann sig de tyska trupperna på reträtt, och efter de allierade seger där kunde amerikanerna nu även sända stora mängder vapen och övrig krigsmaterial över Persien till den ryska bundsförvanten. Och på havet led våra ubåtar stora förluster. Ett nytt anti-ubåtvapen hade uppfunnits. Radar. Nu kunde man spåra upp ubåtar med radar, och av 10 ubåtar som löpte ut ur hamnen kom i genomsnitt endast en tillbaka. Likväl skickades ständigt nya ubåtar ut. Dessa kämpade med obeskrivliga offer och förluster, en utsiktslös kamp. Men varje fientligt flygplan som sattes in i kampen mot ubåtarna kunde dock inte sättas in mot tyska städer. Omkring 2000 allierade bombplan var dygnet runt upptagna över Atlanten och Medelhavet. Dessa kunde annars ha satts in mot tyska städer. Men slagordet Victoria, Tyskland segrar på alla fronter, hade nu bytts ut mot Vi kapitulerar aldrig. Hitler sa i ett av sina tal under den här tiden: om 1000 bataljoner faller, så är det den sista bataljonen som reser sig ur detta krigets aska, en tysk bataljon. På omskolning. Trots den hårda exercisen på vapenskolan i Satsnitz trivdes jag ganska bra där. Miljön och stämningen var helt annorlunda där än i Bevelo. Jag träffade också Gert Riedel, en kamrat som jag genast tyckte om. Vi hade ungefär samma intressen, och den lilla fritid som vi hade tillbringade vi för det mesta tillsammans. En dag var Gert annorlunda än vad han brukade vara. Han såg dyster ut och var mycket fåordig. När jag frågade honom hur det var fatt med honom blev han bara irriterad och bad att jag skulle lämna honom i fred. Han bär sig verkligen besynnerligt åt, tänkte jag. Vad kan det vara med honom? Nästa dag kom förklaringen. Ja, förlåt mig, bad han. Jag bar mig dumt åt, men jag hade fått ett telegram, förstår du, hemifrån. Hannes har stupat vid Stalingrad. Hannes var hans äldre bror. Åh, förlåt, jag beklagar. Ja, jag önskar nu bara att jag kunde få permission och komma hem och trösta mamma, sa han. Har du ansökt då, frågade jag. Ja, men det beviljades inte. Om alla skulle åka hem så fort de har en död i familjen, så skulle vi vara tvungna att permittera halva tyska Wehrmacht, sa de till mig. När jag tänker på alla förluster vi gör, fortsatte han, undrar jag, vad i all världen har vi i Stalingrad att göra? Har du någonsin sett på kartan var Stalingrad ligger? Minst 3000 kilometer från den tyska riksgränsen. Ett högt spel med människoliv är vad man spelar. Att chansa och satsa 300 000 man. Och efter Stalingrad fortsätter detta ohyggliga spel med människoliv. Hur länge till egentligen? Sa han bittert. Jag sa, ja, det har du rätt i. En människa tycks inte vara värd så mycket nu för tiden. Divisioner och arméer räknar bara i siffror. Ett kallt räknande med plus och minus. Så småningom kom den sista dagen för oss i Sassnitz. Det vi hade lärt på vapenskolan skulle nu omsättas i praktiken. Vi fick våra kommenderingar. Och jag tvingades säga farväl till Gert, och vi önskade varandra lycka till. Efter kriget skulle jag få träffa min vän Gert igen. Under några dagar skulle vi då åter få vara tillsammans. Jag fick en liten befordran. Fick befälet för ett batteri och dess besättning. 9 man och ett nytt sjökommando. Åter var vi ute på havet och återigen blev vi hårt ansatta. Men vi lyckades ganska bra med att bita ifrån oss, och på det viset höll vi oss flytande. På lasarettet.
Vi hade fått ett nytt operationsområde, Ishavet. Där gick starkt säkrade amerikanska konvojer med stridsvagnar, flyg och vapen för den ryska bundsförvanten till ryska hamnar som Murmansk och Archangelsk. Och snart skulle vi löpa ut. Vi låg i hamn och bunkrade, det vill säga vi lastade vårt fartyg med förråd, bränsle och ammunition. På piren och direkt framför fartyget stod två godsvagnar fullastade med artilleriammunition. Tillsammans med några kamrater bar jag ammunitionen upp till fartygets depå. När vi så hade tömt den första godsvagnen försökte vi att skjuta bort den för att göra plats för den andra. Jag ställde mig bakom bufferten och tillsammans med mina kamrater gjorde jag en kraftansträngning för att få iväg den. Men under tiden kom den andra fullastade vagnen rullande emot oss och den hade högre fart än den tomma som vi knappt hade fått igång än. De kolliderade med varandra och jag kom olyckligtvis emellan de båda järnvägsbuffertarna. Det gick ganska illa för mig. Man försökte lägga mig på en bår och föra mig till lasarettet. Det gick väldigt dåligt, för vid minsta rörelse fick jag munnen full med blod. Och det fanns risk att jag höll på att kvävas. Jag hade svårt för att andas. Hela kroppen verkade fruktansvärt. Det dröjde ganska länge innan slutligen en Röda korsbil med specialutrustning kom och förde mig till ett militärlasarett. Där gjorde de verkligen allt för att få mig igenom. Läkare och sjuksköterskor kämpade hårt dag och natt. Febern gick upp och ned i en vild kurva och under tiden kunde jag inte röra ett finger, inte äta och inte prata. Värst var det med de här kvävningssymptomen. Men jag lämnades aldrig ensam. På natten var det alltid någon som satt vid min säng. Och när det var syster Erika var jag särskilt glad. Hon var ung och söt och hade svart hår och bruna ögon och alltid ett glatt leende på sina läppar. En natt satt hon vid nödbelysningen vid min säng och läste en bok. Jag tittade ofta på henne och tänkte gång på gång, så vacker hon är. När hon sov i ett tillfälle tittade på mig med sina vackra bruna ögon och låg, blev jag hopplöst förälskad i henne. Men det fick hon naturligtvis aldrig veta. Efter 10 dagar sa doktorn till mig: gratulerar, ni har överlevt. Men ännu återstår en hel del. 2 veckor efter det att olyckan hade inträffat kunde jag ta de första stegen när man stödde mig. Och efter 40 dagar hade jag helt tillfrisknat, till allmän häpnad och förvåning. Ännu en gång blev jag röntgad. Jo, sa läkaren, det är helt otroligt, men det stämmer. Allt sitter där det ska sitta i er kropp och allt fungerar som det ska. Ja, det är ofattbart efter den blodiga röran och det intryckta revbenen i början. Något sånt har jag aldrig upplevt. Ett under har skett med dig, var det också många andra som sa till mig. Ja, säkert, instämde jag. Nu lite mera ödmjukt och tänkte för mig själv. Där har säkert Gud haft ett finger med i spelet. Jag fick några dagars permission och sa adjö. När jag kom till Erika försökte jag krampaktigt att se glad och obesvärad ut. Men för mig själv tänkte jag, om jag ändå kunnat stanna här och kriget kunna gå sin gång utan mig. På grund av olyckshändelsen löpte mitt fartyg ut medan jag var kvar i hamn. Efter krigets slut hörde jag att det efter en i början framgångsrik kamp slutligen hade sänkts i Ishavet. På väg till ubåtsdivisionen. När de allierades invasion i Frankrike började befann jag mig i Holland. Och när den vann fotfäste och lyckades tränga tillbaka våra egna trupper trodde vi alla att vi skulle bli kommenderade till invasionsfronten för att delta i striderna där. Vår kompanichef väntade bara på en insatsorder från högre ort. Så inföll emellertid plötsligt brittisk-amerikanska fallskärmsjägarförband och luftlandsstyrkor i Holland. Omedelbart fördes vi nu dit, till Arnhem och Nimwegen,
för att slå ner fienden. Lite senare, vi låg i en skola i Arnheim och skulle när som helst gå till anfall. Då hörde jag plötsligt mitt namn ropades upp, tillsammans med ett annat. Schuppel, Hoon, genast till högkvarteret. När vi infann oss där fick vi till vår stora häpnad höra att vi just hade fått en kommendering till ubåtsdivisionen i Gotenhafen. Vi skulle genast omedelbart bege oss dit. Min nya kamrat heter Gustav och vi kände varandra redan lite flyktigt. Vi tittade på varandra. En kommendering mitt i all denna röra då luften vibrerade av flygplansbuller, luftvärnsdån och olika bombnedslag. Hur i all världen skulle vi senast omedelbart bege oss dit? Skulle vi gå till fots? Vid den tiden behärskade de brittiska jaktbombarna hela luftområdet och alla kommunikationer var ju lamslagna. Vår bestämmelseort var Gotenhafen. Platsen låg i Ostpreussen. För att komma dit var vi tvungna att färdas genom hela Tyskland. Men även det tyska tågtrafiknätet var genom bombningarna starkt skadat. Det visste vår kompanichef lika väl som vi. Men telegrammet om vår kommendering kom från Wilhelmshaven, där flottans ÖB höll till. Där hade man ingen aning om förhållandena i Holland. Nåväl, order var order och vi fick det goda rådet. Slå er igenom på bästa sätt. Vårt första mål var Amsterdam. Där skulle vi hämta våra sjösäckar. Vi lyftade på natten med Wehrmachtbilar. När vi nästa dag anledde till Amsterdam var också hamnen där utsatt för ett brittiskt flyganfall och våra luftvärnsbatterier var nästan maktlösa mot dem. När det blev lugnare och planen hade gett sig iväg gick vi ombord och hämtade våra sjösäckar. Vi hann knappast komma ur hamnen för en ny våg av plan kom och anföll. Den vise lämnar landet medan det är tid, kommenderade Gustav mycket riktigt. Utanför stan la vi oss till ro lite grann. Vi fick invänta natten för att komma vidare. Sedan lyftade vi åter en bit och så hoppade vi på ett transporttåg som var fullastat med allehanda skrot, sönderskjutna stridsvagnar, kanoner, krigsgeråd och fordon. Tåget var på väg till Tysklands vapensmedja, Krupp i Essen. Vi satte oss i en sönderskjuten stridsvagn. Och på det viset rullade vi så småningom över gränsen och in i Tyskland. Jag kunde inte motstå frestelsen att göra en omväg, att fara över Hamburg och besöka mamma. Även Gustav gick med på det. Om bara inte militärpolis griper oss, anmärkte han. Ingen fara, sa jag. Jag känner till Hamburg och vet hur vi ska bära oss åt. Så småningom kom vi till Hamburg och givetvis gick vi inte genom de stora in- och utgångarna som var strängt kontrollerade. Vi hoppade istället över till ett annat spår där stadstrafiken gick. Nu åkte vi till en liten obetydlig hållplats som inte kontrollerades av militärpolis. Vi kom fullständigt överraskande och min mamma blev överlycklig. Hon köpte genast allt hon hade kvar på sitt livsmedelsransoneringskort, trots att det ännu inte var den 15:e i månaden. Hon började laga mat, baka och grilla. Våra protester hjälpte inte. Vi hade det väldigt skönt hemma. Hoppas ni kan stanna riktigt länge, pojkar, sa mamma. Hon trodde att vi hade permission. Ja, vi är bara på genomresa till ubåtarna i Gotenhafen, svarade jag. Mammas glada humör var plötsligt som bortblåst. Men snart hämtade hon sig från chocken. Nåväl, sa hon. Hittills har ju allting ordnat sig. Och det gör det väl också i fortsättningen. Jag har i alla fall ett nytt böneämne. Vi hade det väldigt skönt under de här två dagarna och blev mycket bortskämda. Men vi måste vidare. Mamma ville följa med till stationen. Var inte ledsen, mamma, sa jag. Men den här gången kan du faktiskt inte följa med. Men jag gör det så gärna, svarade hon. Vi går inte närmaste vägen utan gå några omvägar först, sa jag. Naturligtvis vill jag inte oroa henne och berätta för henne som det var att vi måste gömma oss för militärpolisen. Det blev ett innerligt avsked.
Ta väl vara på varandra, uppmuntrade hon oss. När vi kom till dörren såg jag mammas lilla väska stå där på golvet. Den som hon alltid hade med sig, med våra biblar och de viktigaste papprena i. Mamma har berättat att hon i det ögonblicket så innerligt hoppades att jag skulle säga: "Nu mamma, nu vill jag ha min bibel med mig." Men det visste jag inte då. Och jag tänkte inte alls på min bibel. När jag kysste henne farväl frågade jag dock vedjande: "Du ber väl för mig mamma?" "Ja visst," sa hon. "Och från och med idag för er båda två." När jag gick ner för trapporna tänkte jag för mig själv: "Kanske det här var sista gången som du var i ditt hem." Och det skulle visa sig att så var det också. Vi gick samma väg tillbaka som vi hade kommit och kände en stor lättnad när vi återstod på Hamburgs central. Plötsligt stod två militärpoliser framför oss. "Vi ville se er marschorder." Vårt hopp och mod sjönk under nollpunkten. Vi visste att det var förknippat med mycket svåra straff när man åkte på egen hand på permission. Man tålde inte skäm på den tiden. "Ja, ni får följa med oss till högkvarteret," sa en av de två poliserna när de hade granskat våra militärpass. Mycket nedstämda följde vi med dem. På högkvarteret satt redan ett par andra som tydligen drabbats av samma öde. "Stå er ner här en stund," sa en av poliserna. "Vad tror du vi får för det här?" frågade jag Gustav. "Tror du att det blir straffbataljon 500? "Vad det än blir så är det värt det," svarade Gustav snällt och optimistiskt. Medan vi satt där ringde det i olika telefoner och man frågade hit och dit. Vi hörde också våra namn nämnas men visste inte i vilket sammanhang. Det rådde tydligen en viss nervositet här. Äntligen var det slut med ovissheten. En polis kom med ett papper till oss och han sa: "Vi hade kontakt med marinledningen och från och med nu tillhör ni bataljon 314 i den andra marininfanteridivisionen. Ni har fått nya marschorder och ska infinna er snarast i Ostfriesland där det är uppställning. Här har ni en adress på en klädkammare. Där kan ni byta era klädesplagg mot mera ändamålsenliga uniformer. Uppfattat?" "Ja, men varför i all världen?" tänkte jag fråga. Men jag svalde det, för så fick man aldrig fråga hos preussarna. Så bytte vi med tungt hjärta ut våra blåa och lediga marinuniformer mot det trångsittande fältgrå. Sen satte vi på oss tunga stövlar och gav oss iväg till vår nya bestämmelseort. Förklaringen till det hela kom nästa dag. Då kunde man läsa att ryssarna hade infallit i Ostpreussen och Gottenhafen, dit vi hade varit på väg, låg just i Ostpreussen. Militärpolis hade den dagen till uppgift att stoppa all militär och alla transporter som var på väg till Ostpreussen. Det var därför vi blivit anhållna. Att vi hade tagit oss friheten till en liten extra semester hade inte ens upptäckt. Infantroser. Nu var vi tvungna att åka samma väg tillbaka som vi hade kommit, för Ostfriesland ligger vid holländska gränsen. Innan vi gav oss iväg skrev jag ett litet meddelande till mamma att vi inte längre var på väg till ubåtarna. Hon skulle nog bli glad. Jag skrev också att hon inte skulle skriva förrän jag hade skickat henne mitt nya fältpostnummer. I Ostfriesland samlades nu en hel division sjöfolk iklädda grå infanteriuniformer. Avsikten var att vi skulle sättas in i markstrider någonstans vid den stora östfronten. Gustav och jag kom i samma kompani vid samma bataljon och det var vi mycket glada över. Den korta tid som vi hittills var tillsammans hade jag lärt känna Gustav som en kamrat med ett gott hjärta, mycket humor och ett lugnt sinnelag. Ovärdeliga egenskaper. Så skildes de olika bataljonerna åt. Vi kom till ett litet samhälle och utbildades mycket intensivt i markstrider och stridsvagnsbekämpning. Plötsligt, mitt i natten, kom alarm. "Uppställning i stridsdugligt skick. Kommando och order ropades hit och dit. Upprop,
Kontroll av gasmask, stålhjälm, gevär och proviant. Och vad är det frågan om? Vad är det som har hänt? Var det någon som undrade. Så fick vi höra att ryssarna hade brutit igenom någonstans. Att divisionen åter skulle förenas för att skyndsamt föras till östfronten. Vår infanteriutbildning är ju inte färdig nu, anmärkte någon. Vi är ju varken det ena eller det andra. Varken infanterister eller matroser. Ni infantroser, Tysklands sista och enda hopp. Snart kommer fienden att darra, skojade kompanichefen. Så kom det armébilar och vi kördes till en stor rancherbangård där många och långa tåg med godsvagnar stod beredda. På varje tåg stod det med stora bokstäver: Vi kapitulerar aldrig. En del av vagnarna var redan fullastade med vapen och ammunition. Tågen var också försedda med lätta luftvärnsbatterier som skydd mot eventuella flyganfall. Vi gjorde det så bekvämt som möjligt för oss i dessa med halm försedda vagnar. Vi visste ju att det skulle bli en lång resa från holländska gränsen till östfronten. Visserligen var den inte längre vid Don eller Kaukasus, inte heller vid Sevastopol eller Leningrad, utan någonstans i Polen. Och alla tidigare och delvis desperata försök att hejda den röda armén i dess framfart hade misslyckats. Men hittills har ju Ivan, ryssen, heller aldrig haft att göra med infantroser. Snart går det åt andra hållet, menade några oförbättliga optimister. Men de allra flesta, och även jag, var ganska nedstämda och inte alls vid gott mod. På östfronten. Efter en lång och besvärlig resa kom vi slutligen fram till vår bestämmelseort. Jag vet inte var det var någonstans. Det enda jag minns var att vi väcktes mitt i natten. Stela i lederna, sömniga och frusna klev vi ut ur våra vagnar. Snart var vi på marsch mot fronten som ännu låg ganska långt borta. Bortsett från vår egen utrustning fick vi även släpa med oss maskingevär, handgranater, ammunition och annat. Vi var inte heller vana vid långa marscher och en och annan svordom hördes. Då befallde kompanichefen: En sång! Och detta idiotiska sjungande hos pröjsarna, tänkte jag. Att sjunga på befallning i tid och otid. Ja, det hade retat mig många gånger tidigare, men vad skulle man göra? Order var order. Och så fick vi sjunga en sång om det lustiga, glada soldatlivet, medan vi trötta och nedstämda släpade oss fram till fronten. På kvällen stod vi läger i en by. Och jag tror att alla somnade nästan omedelbart. Men det blev inte mycket sömn den kvällen. Signalen från en visselpipa hördes och sedan rop: Alarm! Uppställning! Halvvakna kom vi upp. Motorbuller hördes. Kommandorop hit och dit. Utanför stod armébilar. I fjärran var himlen röd av talrika bränder och av kanonernas mynningseld. Stridslarm och dån kunde höras på långt avstånd. Än en gång hade Ivan lyckats med att bryta igenom våra ställningar och var på frammarsch. Vi tog plats i armébilarna som skulle föra oss till fronten. Gatorna var trånga och fyllda av flyktingar. I en tät ström förflyttade de sig i motsatt riktning. Bakom dem stod deras byar och hem i lågor och tröttlösa och modlösa gick de mot en oviss framtid. Du har hört det 50 avsnittet ur boken Min väg tillbaka av Heinz Schüppel. Varje onsdag hör du ett nytt avsnitt ur boken 8.30 på morgon och repris 21.30 på kvällen. Boken heter alltså Min väg tillbaka och det är Heinz Schüppel som har skrivit den. Walter Boberg är uppläsare. Programmet är slut för den här gången. Vi hoppas att du tyckte om det och lyssna på oss igen. Du är alltid välkommen att ratta in Radio Adventkyrkan på 88 MHz.